Tjena, tjena, tjena. Välkommen till min kanal. Spindelwebbet är jag och jag ska leda er vid den här videon. Det var lite fel när jag skulle spela in den här. Ljudet var jätteburkigt, så att vi tar det från det här hållet så att säga. Så jag får kommentera videon istället. Det var ett tag sedan jag spelade Hunter och idag ska vi jaga ibex och ripor. Nu har de ett väldigt konstigt ord när det gäller ripor. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Grouse är ju normalt ripor, det är väl dalripor antar jag. Och sen är det fjällripor, något annat namn som var jävla märkligt namn. Skitsamma. Vi har tagit oss upp här i Val de Bois. I den, ja, vad ska man säga? Den vad blir det? Nordöstliga delen. Nordväst. Ja, där ser ni. Norra delen, där är det då. Jag ska upp dit upp. Men härifrån kan jag ju säga att är det i princip bara smygning som gäller. Jag går lite i början här, men annars så jag brukar gå när jag får innan jag får indikationer på att det är grejer som är på gång. Så att jag har Parker Python, bågen. Jag har Bullpup 7 mm geväret. Jag har en 44 revolver och sen har jag en 22 mm, eller ja, 22 pistol som jag kan skjuta riporna med. Jag tog bort hagelbössan så att det är det som gäller. Varför jag har 44 revolvern är för att det är en tävling på den här, eller på ibex, så att ja, jag har inte skjutit någon ibex med revolver överhuvudtaget. Och varför jag gjorde den här videon, det är bara för att jag hade så dåligt high score på ibex. Jag tror det var 160 poäng eller något. Eller 100, nej, jag tror 173 eller 178. I vilket fall som helst så var det jävligt dåligt, för rekordet på The Hunter tror jag ligger på, ja, runt 283 eller 285 eller något sånt där. Det kanske är ännu högre, jag vet inte, men jag tror det var det. Men i vilket fall som helst så tänkte jag att jag skulle komma över 200. Jag har ju försökt många gånger, så att vi får väl se hur det går. Spanar som vanligt på kanterna. Jag hörde något ljud där med. Det är ju ibex är ju väldigt färska, så att man får vara väldigt försiktig på vad man håller på med. Det är liksom inte bara att tro att det ska funka och knalla omkring. När man kommer upp mot kammen där, då är det bara smygning som gäller. Det går inte annars. Det har jag fått erfara hur många gånger som helst. Jag har spenderat många timmar här i Val de Bois, i de här bergstrakterna. Så att jag vet vart de gillar att vara och vad de gör. Varför jag kliver upp här. Jag har haft ett tält här uppe, men var tvungen att ta ner, eller var tvungen var jag inte, men jag var tvungen att ta ner det för att jag var tvungen att ha det på ett annat ställe. För mig gör det ingenting, för att det bara knallar upp dit upp och gå upp för repet. Och sen är det ibex är överallt här. Det är inte bara på bergskammarna.
Och det är ju många av dem tror att de är bara vid bergen, men det är de inte, kan jag säga. Här ser ni den här bruna fläcken. Här kan man gå utan problem. Går man nedanför där, då är det stor risk att man druttar på arslet och slår ihjäl sig. I alla fall får linda om sig om man har förbandslåda. Annars så får man åka ner till en annan stuga så länge. Där det var en som stack iväg. Jag såg här in, eller ja. Emellan klipporna så, vad heter det, så hade jag två stycken då som försvann på samma ställe. Och rätt över kammen det bara. Så målet var väl att jag skulle gå upp emot den andra delen. Här är det väldigt viktigt med. Man ser till först när man kommer upp här en bit på den här slänten. Kollar över bergskanten ordentligt. Och sen när man kommer upp här. Ungefär här uppe. Då spanar jag av skogen. För här nere kan de också vara. Jag har faktiskt sett ibex nere i den här floden och det är väldigt långt ifrån bergen här. Men det är vissa stråk. Jag har sett det bara en gång, men jag såg någon YouTuber som har skjutit två stycken. Här har vi en som kom precis, en liten en. Jag låg på mage och spanade ut över den här kanten och så kom han. Dålig träff. Man ser på honom att han är träffad. Han skjuter rygg. Bommar igen där. Bommar igen. Men han är inte kry. Där ser man ju om han kommer upp här där korset är. Där kommer han inte upp överhuvudtaget. Antingen så rinner han ner till vänster eller så är han död. Så på högersidan på korset där kan han aldrig komma. Det ser vi, skulle jag se honom. Men han kom inte. Så då är det bara att eftersöka. Knalla ut. Bara göra markering. Det vet jag sån sist. Och knalla efter. Över kammen en gång till. Och sen knalla på bara. Det här var inga problem. Det var blodspår. Det var tog i kroppen. Men han låg här på en sten. Med lilla rackaren. Och det var den första träffen jag sköt med så att de andra bommade. Vilket inte var så konstigt. Jag var tvungen att ta en reservmus för den andra musen gick sönder. Så att det var ju lite synd. Men det är sånt som händer. Det är lite. Vi ska se här. Nu ska jag upp. Ska jag upp emot repet där. Och knalla upp på den här. Eller ja. Kammen då.
Och jag kommer ju visa mitt specialställe där uppe. Det är perfekt kan man säga. Men det kommer vi lite senare. Här har jag en framför mig, en liten rackare. Jag visste inte då om den var en liten rackare, men det såg vi ganska snart. Sen byter jag om till 44. Kikarsikte. Och sen är det bara. Ladda om och sen är det någon som kallar, eller det är ju de här, det låter ju när de klättrar på bergen. De har ju inga ljud, där är den. Ganska simpelt skott. Står ju med hela kroppen mellan benen, det är bara dunka på. Nice clean shot. Som det ska vara. Ja, andra stenbocken är klar. Och det har väl gått. Ja, inspelningstiden är väl ungefär 11 minuter, men jag säger att det har tagit, ja, 15-16 minuter. IRL då. Så en halvtimme ungefär i speltid då. Här hör jag ljud hela tiden. Jag hör att det är något, att det kanske är någon fottramp då och då som kommer från någon ibex eller stenbock. Men framförallt de här riporna som de har två ljud vad jag vet. En liten vissling och sen så har de något sånt här eller något. Och det var inga sådana ljud, utan det här var alltså små, små fotsteg. Och så märker jag att här att jag hör bakom mig också. Har man bra lurar, hörlurar och eller headset, så kan man lokalisera de här ljudet faktiskt. Nu hittar vi en. Nu var det en som sprang här. Där ser man den. Där springer den över kanten. Då är den borta. Precis till höger om stenen högst upp, där försvann den nu. Det är ju. Man hör steg, jag vet inte om ni kan höra stegen, men man hör steg alltså. Ska försöka vara tyst. Spanar jag. Och den där stenbocken tog vägen. Ibexen är ju väldigt. Jag har sett riktiga eller IRL-jaktfilmer med ibex. De är extremt. Alltså. De kan stå nästan med 90 graders lutning. Nu.
Så flaxar de med vingarna mellanåt. Där hör ni ljudet. Och då är man ju ganska nära. Men det som hörs mest, det är det som kommer ifrån vänstersidan. Och här syns den. Där kommer den. Här kommer en ripa. Men springer undan under stenen. Eller bakom stenen. Nerven är på helspänn. Oj. Sen kommer den tillbaks och går upp här. Bang. Och nu flyger det. Kommer det skott. Åt helvete. Men det hörs. Och sen är den som en stenbåk med som dumlar omkring. Alltså en liten den. Det blir ju en väldig skillnad när man spelar in och när man jagar off-cam. Man blir lite stressad av tiden. Man måste hålla ner tiden och det är jag väldigt dålig på. För att jag vill ha med så mycket som möjligt. 553, det är rätt så bra ändå. Blir det trophy shot här. Jag hade min svensk flagga på grund av att Sara Sjöström tog guld i OS. Så tänkte jag sätta på mig den. Se om den fick upp den. Ja, det fick han. Kolla av. De är väldigt vackra. Vattrade över ryggen och de är vita vingpennorna. Ska få se hur hanen ser ut med. Det kan jag ju avslöja. Här är en till som precis innan jag skulle gå på repet. Oj, doink. Så repet är där till höger. Du ser det stenskravlet. Upp för berget eller stupet. Misstar sig faktiskt väldigt mycket på stenar om man tittar. Framförallt om man sett tupparna. För de är väldigt svåra att se, kan jag säga. Jaha, tre stenbockar av modell mindre och nej, två
stenbockar och två riper hittills dags, så att det var ju bra förtjänst. Och det är på mindre än en halvtimmes jakt. Jag har ju jagat ripa IRL med. Vilket är nog så svårt, fast det går man på en flock med riper så är det ett par, tre i alla fall som man får, i alla fall två om man är skapligt skytt. Här regnar det så in i helvete så att jag var tvungen att sänka volymen här för att det varit otroligt. Sen hittar vi en till här. Ni ser en knappt. Där ser man skallebån. Doink. Tredje ripan. Fix och klar. Nu har jag sänkt volymen. För det är fruktansvärt ljud alltså när det regnar. Det är ungefär som på Minecraft. Det är också likadant ljud. Så det här är alltså inspelat, ja, idag om man säger så, för att jag ville ha något annat på kanalen, så att då tänkte jag då tar jag The Hunter. Det var länge sedan jag spelade det, eller jag har spelat det off-cam alltså, men inte, det är en hel del grejer innan. Nu ska vi se, nu, det här är en tupp, nu ska ni få se. De är otroligt svåra att se. Vi får se här. Trophy shot, de är mindre också. Och när de här sitter i roten av en sten eller på en sten så är det jävligt svårt att se. Nu börjar han att spassa här som fan här. Går på magen och då drrrt. Så att vi får ta om. Det är problemet. Nu är det, det här var ju rätt så slätt ändå. Det är problemet med de här trofé bilderna, det är att de ramlar ner de här djuren. För man trycker på mellanslag så kolla där, titta. Ser ni? Väldigt svårt att se. Vi ser stenarna här. Och när den går så syns inte vi de vita vindpennorna eller. Så nu är vi uppe här. Jag har kommit upp en bit upp, ner emot, ja, ska jag säga, floden. Vi ser floden där nere. Där, här är en del som jag älskar, det här stället. Man har full kontroll här. Man ser ganska bra. Här en gång har jag sett, om det var 8 eller 9 stycken riper. På den där kanten på vänstersidan. Så man har koll överallt här. Och framförallt i det här området. Här är otroligt. Här har man. Ser man direkt när det kommer. Det är många som kommer ner här. Och kommer, ska komma upp också. Och. Här. Ser jag den stora. Alltså
här får jag lite darr nästan. Och jag kan inte fokusera. Jag var precis i kanten där. Hade jag gått ner lite till vänster så hade jag sett den. Men jag var tvungen att ta om här och med kikaren. Jag trodde det var mer åt höger, men det var den inte. Det ser vi här snart. Inte där. Så går jag neråt igen. Ganska rätt mycket. Lite till. Där är den. Så. Så nu är det bara att hålla tungan rätt i mun och försöka fixa den här med bettskott. Och han kommer perfekt. Ja. Där är han. Det här, alltså den var helt enorm. Jag har aldrig sett en sån stenbock överhuvudtaget. Jag har sett det på andra YouTubers kanaler, men inte IRL, eller ja, i spelet då. Det var helt enormt. Så att då vänder jag tillbaks här och då är jag ju rätt så ivrig att komma ner, och sen så ska jag ta mig ner på det här repet och det här då. Och sen så börjar vi närma oss. Men då börjar det fjuttra med såna här jävla riper. Det märker vi nu här. När jag liksom stannar till. Nu hör ni ljudet. Men du vet, det är ju jättesvårt, framförallt nu när molnen har kommit ner eller det regnar och så här, det är jättesvårt att hitta dem där. Så här ligger den. Fantastisk syn. Vilka hon. Makalöst. Så jag tar alltså en trophy shot med kameran först. Bara för att den var så stor. Nej, det var makalöst. Det är synd att det regnade med. Det skulle varit solsken när jag skulle ta det här. Man kan inte vänta ut vädret. 229. 101,3 meter. Ja, perfekt. Perfekt. Så jag uppnådde mitt mål. Ja. Vilket var syftet med videon. Där ser jag mina knäveck. Så glöm inte att tumma upp videon om du tyckte om det här. Och prenumerera om du inte har gjort det. Ska vi se här när så där, fast det hatten var i vägen. Så det viktigaste är djuret i alla fall. Så kanon. Så att
det gick ju bra i alla fall där och kommentera videon. Så att det var inget mer med det, utan nästa gång ska det vara live, eller live direkt i spelet. Så ha det bra, ha en jättebra dag, ta det lugnt, så hörs vi nästa gång. Hej då.